I nyheten alldeles strax en nyhet om allergi. De som bor trångt skyddas bättre. Miljonlöner för fackbasar, är det rimligt? Kvinnor bildar folkrörelse mot våldet. Vi möter en av de svenskar som fått livet förstört. Och så tips inför bokrean. Vi ses i nyheten. Idag är det många som sörjer att Nelson är död. Men det finns också de som är förbannade. De tycker att han har fått på tok för mycket uppmärksamhet. Dessutom, nu kräver vissa att svenska arbetsgivare ska tvingas anställa utlänningar i jämlikhetens namn. Rätt eller fel, svart eller vitt, 10:15. Gangsterkrig råder. Och i mitten står Tom. And I love you, Angel. Han tar bossens kvinna. Men överlever trots att alla vill se honom dö. Well, no harm done, unless your friend broke his foot. Men alla skulder måste till slut betalas. I can't. No. Miller's Crossing, fredag klockan 8 i TV4. Ja, nu är det dags för magiskt här i TV4. Och jag håller precis på att lära mig lite hemliga nya trolleritrick, som ni förstår vad jag menar. Magiskt i TV4. Smak. I've got no place to go. My family was shot down by undercover cops. Där du behöver ett proffs på din sida. Bullet slide off. You're indestructible. Är han den bäste? Av Luc Besson, mannen som regisserade Nikita. Leon, biopremiär 24 februari. Vad är det här? Är det en tävling? Och vem är det här då? Men det ser ut som Thomas Brolin. Det är Thomas Brolin. Vad gör han här? Det får ni se onsdagen den 22 februari 1925. Vi på Twinings handplockar de bästa tebladen, som bereds med genuina metoder. Precis som vi alltid gjort sedan 1706. Twinings, a perfect cup of tea. Trångboddhet ökar skyddet mot folksjukdomen allergi. Ny viktig pusselbit för forskarna. Astrid, en av de svenskar som fått livet förstört av våld. Nu ökar motståndet. Imorgon börjar årets bokrea. Den här gången med ett bättre utbud än på länge, sägs det. Nyheterna med Lasse Bengtsson. Men vi börjar ikväll med ett av svenska folkets mest engagerande ämnen just nu. Bankerna. I takt med att de tidigare i stort sett utslagna bankerna nu börjar hova in pengar igen, så skärps debatten. Hur klena räntor kan...